Din tur. Att vänta är tråkigt och damma blir sur. Äpplet kommer smaka gott. Tugga, tugga. Inget skrutt. Idag får alla barnen kladda med pensel, vatten och mycket färg. Penseln svänger och studsar och stänker. Damda målar stort och länge. Oops! Färgen fastnar på Damdams fingrar. Tvål och vatten. Tvätta, tvätta. Lekrummet har en låda med bollar. Många bollar som Damdam vill rulla. Magen kurrar och maten kommer. Pasta, sås och gröna ärtor. Där runt bordet sitter alla. Umma, Bobby, Coco, Aya, Mera Mera. Efter maten, gå på toa. Bobby och Umma får rena blöjor. Damdam sitter på lilla toaletten. Gud, jag gäspar alltid när jag ser någon annan. Munnen vill gäspa. Ögonen blunda. Nu är Damdam trött. Så trött. Fanten måste också vila. Handen håller mjuka tassan. Fanten är då hans elefant. Så att gå se. På madrassen ligger alla. Svårt att vara still. Prick still. Inte prata. Tysta nu. Fanten sover. Och Damdam blundar. Blundar, blundar, blundar. Efter vilan. Ut och spring. Hopp och lek. På med stövlar. 1 och 2. Damdam kan klä sig själv. Röda spaden är stor och rolig. Damdam gräver och klappar i sanden. Klapp, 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 klapp. Coco vill också leka. Hej på dig, Damdam. Tack så mycket.